prata om just det här som jag sa till Christian, barn som inte äter. Det här kan ju många känna igen sig i. Det kan vara väldigt jobbigt som förälder när middagarna blir en kamp. Jag säger välkommen hit till dietisten Jeanette Steijer och logopeden Kajsa, författare också, Kajsa Lam Laurin. Tack så mycket. Tackar. Du, då måste jag börja med att fråga, vad beror det på det här med att barn krånglar med maten? Kan vi börja med dig, Jeanette? Ja, det kan vara många saker. Jag ser barns utveckling, att de kommer på att det här är ju någonting som man kanske kan spela lite med, eller att det blir lite reaktioner när man inte äter. Mm. Men sen kan det också bero på att det är ett problem, att det ligger något fysiskt bakom, eller att de har varit sjuka eller andra saker då, som du jobbar mycket med också. Ja, då kommer vi osökt in på det, Kajsa, du som är logoped. Mm. Vad möter du för problem runt det här just? Jag möter ju ungefär samma sak, kan man säga. Ofta barn som antingen är eller har varit sjuka, och så kanske en förkylning och en nästäppa som inte riktigt vill släppa, och så kan inte kroppen andas ordentligt, så vill man inte äta. Mår man illa vill man inte heller äta. Och det där kan ofta bli en liksom lite, man kommer in i onda spiraler, onda cirklar vid matbordet, och så pressar man kanske på för mycket som förälder för att man är orolig över att barnet inte äter. Mm. Sen kan det också vara att barnet har en svårighet i sin oralmotorik och behöver träna den lite längre på ett steg eller någonting. Eller att det helt enkelt är nytt, vilket barn också är programmerade till att i viss ålder bli skeptiska mot det som är nytt. Det är en helt naturlig utveckling, men det gäller att veta om det för att liksom kunna möta det. Och förstå att de kanske behöver många gånger på sig att smaka någonting nytt innan det är accepterat. Inte bara två gånger, utan riktigt många gånger. Ja, men det är ju ganska vanligt, av egen erfarenhet talar jag nu, att man vägrar det här liksom. Det är konstigt och det är nytt. Mm. Och hur ska man då, ska man hålla på att tvinga, eller hur lockar man med de nya smakerna? Hur gör man? Alltså, jag tror i grund och botten så handlar det mycket om hur vi själva är omkring mat och vad vi signalerar om olika typer av mat. Om vi signalerar att liksom, grönsaker är fantastiskt och det är så gott och man gör olika saker, då ger man ju det vidare till barnen. Men är det bara liksom isbergssallad, tomater och gurka som kommer fram varje dag, då blir det kanske inte så spännande i längden. Att då är det liksom andra saker som är placeras högre på något vis då. Så där tror jag är en av grunderna. Absolut. Att man börja själv är en förebild. Ja. Hur stor fördel kan det vara att barnen faktiskt får vara med och hjälpa till och laga mat? Den största fördelen skulle jag säga. Alltså det som man själv som barn får mäcka med, får ta i, får känna med, får höra hur det låter. All mat låter på något sätt, all mat känns. Vågar man inte ta i maten om man inte har hanterat den, varför ska man då liksom gapa och stoppa in den i munnen? Utan barn måste få kladda och känna på maten. Det är jätteviktigt. Det här som Christian Hellberg pratade om då, att det blir två alternativ liksom. Vill du ha det här eller vill du ha det här? Är det bra eller dåligt? Jag tycker det är bra. Ja. För det är lite grann, vill du ta på dig gummistövlarna nu eller sen? Det är lite samma uppfostringsmetodik där. Att, vill du prova det här eller det här? Det är absolut, det kan vara bra. Och som vi pratade om tidigare, här med att ha mat som man vet att de tycker om, som en brygga över till nästa sak. Jag kallar det för ketchup-effekten. Att om barnet gillar ketchup, vad bra! Se det som en, liksom, som en brygga och en bro över till nästa grej. Det är klart att man kan ha ketchup till nästan vad som helst, om det hjälper barnet att våga smaka på nya grejer. Det är så man lockar in. Liksom. Ja, tycker jag absolut att man kan göra. Är det lax som funkar eller köttbullar flera dagar i veckan, så kör det. Men prova lite annan smaksättning och andra tillbehör. Men så att det är okej med köttbullar fem dagar i veckan? Ja. Fråga min dotter vad hon tycker om makaronipudding. Vi äter aldrig. Och Maja och hennes kompisar, äter du alltid makaronipudding? Man kan släcka ut vissa maträtter också efter ett tag. Men att det också ibland kan handla just om det här att som förälder att våga liksom backa lite och liksom slappna av lite. Så att inte tvinga. För att det blir ju också att man som förälder kan bli väldigt orolig om det blir, om det inte äts tillräckligt mycket eller om det äts samma. Men ni menar att det är okej att släppa den här oron lite? Ja, göra det faktiskt till att börja med i alla fall. Absolut. Men när finns det befog för oron? Det kan ju finnas. Det, alltså, om inte barnet växer. I vilket läge? Vi har ju en fantastisk barnhälsovård i Sverige där vi liksom mäter och väger våra barn med jämna regel. Med liksom regelbundenhet upp till barnen börjar skolvården och då går de över i den. Och
om man liksom ser att barnet följer sin egen kurva och inte flyttar sig för mycket på kurvan och BVC tycker att nej, men det här ser bra ut, liksom, då kan man ju som förälder för det mesta backa och ta tillbaka ett steg tillbaka. Sen har jag träffat på de barnen som faktiskt växer på sin kurva där föräldrarna ändå får kämpa nästan hela dagen och få i barnen mat. Och det är klart att upplever man som förälder att det är en kamp, att man får kämpa orimligt mycket för att få barnen att få i sig någonting. Ja, då ska man söka hjälp, tycker jag. Mm. Absolut. Mm. Det är viktigt. Mm. Det är bra. Du har ju lite egna erfarenheter, Kajsa. Ja. Jag vet till och med att du har bilder. Kan du berätta lite? Absolut. Jag kommer... Det här var inte roligt med de första tuggorna, för det här är min yngsta dotter som inte alls tycker att det här var något gott. Vad är det för något då? Jag gissar att det är någon väldigt... Och det var inte det här i alla fall. Nej. Det här är då vad äldsta dottern sen önskade sig på sin 7-årsmiddag. Och det fick hon också och åt 3 stora tallrikar. Medan den yngsta sa att trots att hon hade ätit detta i somras så gjorde hon det bara för att vara modig. Men då har hon provat i alla fall. Och här är någon som undersöker med liv och lust hela kroppen. Och det är väl viktigt att få undersöka. Ja, det här det kanske kan vara bra att bara få sitta i bar överkropp och äta. Alltså, det här var ju på sommaren, va? Så det är lite enklare, det får man nog säga. Men ju mer man får undersöka och ta i maten som liten. Jag tänker ju, och det finns ju också bevis på att det leder till att man faktiskt klarar av att liksom hantera maten och vågar ta in det på ett annat sätt. Är det så ni har gjort båda två, med era barn, att ni har att man får testa och liksom smaka på olika smaker? De är med i köket. Ja, och sen att också att barn är olika, syskon är också olika. Väldigt. Jag har haft en som första som var väldigt smal liksom med sin mat och så nummer 2 är precis tvärtom då, men nu är de ganska stora då och båda liksom har klarat sig hyfsat bra. Så att man kan få acceptera det också. Olika aptit. Vissa barn har inte så mycket aptit, är inte så intresserade av mat. Och vissa barn är jätteintresserade av mat. Så att det är olika där också. Och att det också varierar från måltid till måltid. En del är storätare på frukost. Precis. Min ena är det. Den andra äter mycket lite men äter 3 portioner till middagen. Båda växer som de ska och utvecklas som de ska. Man får acceptera olikheterna också. Ja. Men det är inte så lätt. Men hur ska man då få barn att äta näringsrik mat? För det är ju viktigt också. Mm. Det är lite tips här som jag antar kommer från dig, Jeanette. Ja, lite grann. Jag tänkte, jag gjorde bara eller 400 gram grönsaker då, som är rekommendationen ungefär när man är mellan 4-10 år. Hur mycket är det egentligen? Om vi nu fokuserar på grönsaker, för det är ofta där man hamnar, att man vill att barnen ska äta mer grönsaker. Och det är inte alltid det viktigaste, men om vi fokuserar på det just nu då, så är det här ungefär 400 gram. Och då, om man börjar redan vid frukosten med några skivor paprika eller gurka, tomater eller några bär i filen eller i gröten, då har man liksom kommit igång där. Sen är det ju ofta, på dagis eller förskola är det ofta frukt kanske, men man kan ge mer frukt också i väskan till skolbarn. Och sen att använda, att blanda in vitkål, morötter i köttfärssås, i soppa, i färs, man gör olika saker. Och det är inte att luras, det är att lägga grönsaker i köttfärssås. Ja. Och expandera barnens smakvariation lite grann, att de hittar nya smaker och variation. Och sen är det bra för oss allihop att blanda ner morötter i köttfärssås. Det ska bli chatt mer, men jag ska bara säga också att jag tror att det kan vara en fördel att dela saker. Ja. Så här, att det blir liksom, inte det här, ett helt äpple, utan att det är skivor. Barn gillar det blir det här, lite mer spännande. Men inte för små, så att det fastnar. Inte för de små. Alltså, man ska ju alltid servera mat som är säker för barnet. Och de ska ju kunna hantera det rent oralmotoriskt, så att det inte kommer för snabbt bakåt. Nej. Då kan man sätta i halsen. Ja, exakt. Men det här är ju också jättebra träning för mat- och pratapparaten. Ja, det kommer säkert. Kommer hit, härliga underbara Pamela Andersson, chefredaktör på Topphälsa. Tack, och min fina kompis från Hudik. Ja, vi är Hudik-brudar. Ja, det är så härligt det att du går är i oss, Agneta. Ja, jag har suttit och sett dig spela handboll uppe på idrottshallen. Ja, vilken handbollstjej det här var, ska ni veta. Stor och stark. Kniper du någonting? Just nu, bara för att jag såg det här reportaget så blev det så automatiskt att jag bara satt där och knep. Ja, det blir... Annars så gör jag inte det faktiskt. Fast jag tror att det är bra. Jag tror att vi måste börja med det. Ja, jag tror det också. Du, det är bokmässan. Jag sticker ner imorgon. Ska du ner på bokmässan? Ja, jag åker ner på torsdag. Det är alltid spännande att se alla nya böcker som kommer. Fantastiskt. Ja, det fantastiskt finns en hel roligt. Del. Du har ju spånat lite här på lite hälsoböcker. Ja, precis. Vad har du för tips? Nej, men alltså, jag har tittat lite grann på i första hand höstens böcker. Och då insåg jag att det inte kommer så många träningsböcker.
böcker i höst. Jaha. Utan trenden har gått mera mot mat. Så då fick jag liksom utvidga det här perspektivet och titta på lite mera årets böcker. Ja, ja. Så jag förstår inte liksom att man kanske har tyckt att det är nog med träningsböcker. Det följer väl olika trender antar jag. Ja, men det gör ju det. Och nu är det som sagt väldigt mycket matböcker. Ja. Väldigt mycket superfoods och detox och sockerdetox och allt sånt där. Men de böcker som jag har liksom tittat lite grann på... Det är som ju... du känner att du gillar? Ja. Och nu är ju jag kanske inte direkt i målgruppen som nybliven mamma. Nej. Mina barn är lite större. Mm. Men den här boken, Lofsan, som också är med mycket i TV4... Ja, hon kommer hit nästa vecka till oss. Du ser bara en sån sak. Hon har ju gjort den här mammaträningsboken som jag tror är väldigt nyttig just för nyblivna mammor. Knipövningar i den? Ja, det har jag inte riktigt koll på. Men det är väldigt bra upplagt för hur man ska börja och återfå sin form. Ah. Så att man inte går för hårt. Mm. Och det som slog mig när jag gick igenom de här böckerna, det är liksom att det är väldigt stor skillnad på när män och kvinnor gör böcker. Jaha, ja. Alltså, titta här nu. Det här är Lofsans, lite härliga, mycket så här fina färger. Mm. Och så kommer då en av de få riktiga träningsböckerna som kommer i höst. Mm. Carl Dials, den här Fitness Revolution. Ja. Med lite mörka, murriga färger och hård... Så här, du ser mycket svart och sådär. Och så tittar man hos Lofsan och då ser man lite så här, mycket rött och rosa. Ja. Och det tycker jag liksom är, jag vet inte, kännetecknande för de här böckerna. Det här är liksom för lite mer hardcore och det här är lite light. Men jag har ju tittat i den här Fitness Revolution. Där är det också rätt mycket tips om hur man ska stretcha och sådär. Och det tyckte jag var lite ovanligt för en träningsbok. Att de verkligen går igenom de bitarna också. Ja. Så det tyckte jag var positivt med just Absolut. Den. Och det har ju varit mycket. Vi på Toppens har ju lanserat det här tillsammans-tid. Mm. Tidigare har man pratat så väldigt mycket om egen tid. Men nu är det så att man ska göra mycket med familjen. Mm. Och då finns det ytterligare en bok där man liksom tränar med sin familj. Just det. För att sätta liksom lite barnen i fokus också. Ja. Och inte bara sticka iväg själv. Vi hade topploppet här i lördags till exempel. Och då körde vi så här tillsammans-tid. Alla barnen fick springa. Mm. Både män och kvinnor. Att man vill vara mera tillsammans. Ja, fantastiskt. Och du sprang. Jag sprang! Ja. Och det var första gången på... 1,5 år. Ja. Jag har ju haft sådana smärtor efter mina cellgiftsbehandlingar. Mm. Så att jag har liksom inte kunnat sprungit utan jag har gått väldigt mycket och cyklat. Men springa, det var en häftig känsla att känna att kroppen är på G igen. Mm. Verkligen. Hur kändes det efter det loppet? Du var... Jag känner mig så stark. Ja. Så jag kanske ska börja på den här ändå. Ja. Nej, men det som slår mig också det är när man tittar mycket på böckerna så är det mycket sån här high intensive training, högintensiv träning. Jag längtar efter en bok som faktiskt är lågintensiv träning. Jag tror att många skräms av böcker där man ska direkt komma igång med intervaller och framförallt om man kommer upp lite grann i åren och har glömt bort att träna. Då ska man heller inte träna för hårt. Nej, och det finns inga sådana böcker idag. Utan allting ska liksom vara pang på. Mm. Och då är det ju väldigt lätt om man kommer i 40-årsåldern och går sönder. Mm, exakt. Det är liksom... Jag tror att jag ska skriva den själv. Ja, det tycker jag. Ja. Eller ska vi göra det tillsammans? Ja, vi gör det tillsammans, du och jag. Nej, men jag tänker mycket på det, för min tränare säger det, att i min ålder, jag ska inte träna för hårt, för kroppen måste också hinna återhämta sig. Och det är det som många gör helt fel. De går på alldeles för hårt. Mm. Och då tänkte jag på det när jag såg den här boken, Hälsohets. Och den här tycker jag är väldigt bra. För den här tar upp lite saker som man kanske ska tänka på. Den
Alltså själva titeln kanske låter avskräckande, framförallt eftersom jag är chefredaktör för en hälsotidning. Men det är inte riktigt så, utan det handlar mycket om prestationsångest, en hel del om ätstörningar och vägen till ett friskt liv. För det är det handlar om, träning. För de flesta är ju att må bra. Eliten, den är liksom bortplockad. Där kör man för resultat. Här är det mycket för att man ska må bra. Och här får man ganska bra, tycker jag, tankeväckande idéer och funderingar. Så den här boken kan jag rekommendera, framförallt om man känner att man är lite stressad och har svårt att få ihop saker och ting. Annars, som jag sa, så finns det väldigt mycket matböcker. Ja. Den här tycker både jag och min redaktion är väldigt bra. Ja. Har du hunnit laga något? Inte jag. Nej. Jag är så dålig på att laga mat. Ja, vet du. Men min redaktionschef, hon har liksom... Den här, säger hon, chia på burk. Den tar hon med sig till och med på redaktionen. Och den måste vara väldigt god, för jag har aldrig hunnit med att smaka. Nej. Så att... Den här är liksom bra. Mycket, och det är väldigt mycket sån här hälsa med mat. Lugn mage till exempel, med gott bröd. Det är också så här hälsosamt. Jättebra. Så när det kommer till de här typerna av böckerna finns det hur många som helst. Jag ska säga det också, att alla Pamelas tips, de hittar ni på vardagspuls.se. Tack snälla för de här fantastiska tipsen. Jag har ett tips till dig också. Ja, personligt till dig. Personligt. Ja. Vi får ta det under middagen. Ja, men jag gör det bara så snabbt. Nu måste jag gå till godhetens kraft. Den här. Den ska jag läsa. Den ska du läsa. Wow. Dalai Lama. Tack snälla. Bra. Ja.